Vi börjar med att vika tyget. Först från det ena hållet, sen åt det andra. Försök vika så jämnt du kan. När du vikt klart så vrider du på tygstycket och viker på längden. Först åt ena hållet och sen åt det andra. Försök även här få det jämnt. När du vikt klart så tar du fram pappskivorna. Du lägger en pappskiva på baksidan och en pappskiva på framsidan. Nu är det viktigt att du använder tjocka gummiband. Jag trär ett tjockt gummiband på ena hållet. Sen tar jag ett tjockt gummiband till och trär på andra sidan. Jag tar ett tredje tjockt gummiband och trär på andra hållet. Och så tar jag ett fjärde och sista tjocka gummibandet och trär på andra sidan. Nu behöver jag även använda mig av tunna gummiband. Jag börjar med att fästa tre gummiband framför det tjocka gummibandet. Så tre gummiband emellan de två tjocka gummibanden. Se till så att avståndet mellan gummibanden blir jämnt. Och så tar jag lika tunt gummiband fast på andra hållet. Och här tar jag också tre stycken. Och se till så jag håller ett bra avstånd emellan varje gummiband. Rätta lite försiktigt till så det ser snyggt ut. Det är viktigt att du är noga från början för då blir det snyggt i slutet. Nu tar jag fram vattenbadet. 7 liter varmt vatten. Jag häller i textilfärgsaltet. Jag häller i en hel sån för att mitt tyg väger 400 gram. Ibland kan det vara lite svårt att hälla i hela saltet så man får ibland öppna asken lite extra. Viktigt att du rör om hela tiden så att saltet löses upp i vattnet. Nu tar vi textilfärgen. Börja med att klippa upp där du ser saxen. Det här är fixermedel som ska göra så att färgen fäster bättre. Jag häller i hela. Får hjälpa till lite. Och samma sak här, jag rör om. Se till så att det löses upp i vattnet. Här har vi färgen. Klipper. Kan vara lite svårt att komma igenom ibland. Viktigt att du har handskar och förkläder på dig så att du inte skvätter på dina kläder. Klipper upp. Häll i hela förpackningen även här. I vattnet. Badet. Rör runt. Rör runt så du inte känner någonting på botten. För ibland kan man känna både saltet och infärgningsmedlet. Ta fram knytbatiken som vi gjorde innan. Och stoppa ner i badet. Nu låter vi det ligga där i ungefär 30 minuter.
Fixades du om lite då och då i badet. Efter 30 minuter så tar vi upp. Så lägger vi ner det i en bytta. Vi tar med oss byttan bort till diskon. Börjar med att ta bort gummibanden. Jag lägger alltid gummibanden i byttan för att jag sen kan återanvända dem. Ta bort pappskivorna. Nu kommer du smått se ett mönster. Jag använder mig av ett grått tyg. Det syns ju inte lika väl mönstret på ett grått tyg som jag skulle göra på om jag hade ett vitt. Skölj av resterande färger som kan finnas i tyget. Och när du är klar är det bara till att hänga upp. När tyget torkat och varit upphängt så behöver du självklart stryka tyget för att det ska bli slätt och för att se till så att färgen fäster. När det är klart så kan du till exempel sy en sån här fin tygväska